Hej och välkomna till Skjutskolan säsong 2. I den här serien ska vi ge dig tips och verktyg för att ta dig till att bli en driven och duktig jaktskytt. I det här avsnittet ska vi prata skott på långa håll. Hej och välkommen! I serien Skjutskolan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra skjutskolereportage till tidningen. Skjutskolan presenteras i samarbete med Aimsport, Blaser, Chevalier, Lapua och Skytteprecision, Sordin, Swarovski samt Jaktkunskap. Välkomna till det här avsnittet. Jag heter Tony Hansson och här har vi Ulf Edén. Jag är jägare, tävlingsskytt och jobbar med jaktkunskap som instruktör åt dem. I de här avsnitten så ska vi implementera en del av det vi pysslar med i jaktkunskaps jaktskyttelyftet. Ulf, nu ska vi prata lite jaktskytte på längre håll. Ja, men typ toppfågeljakt, säljakt, vaktjakt. Smygjakt. Ja, det finns många olika. Om vi börjar här då, med själva riggen vi har framför oss här. Precis. Det här är ju då en Blaser R8 i kaliber 6,5. Med en Aimsport ljuddämpare. Ett Swarovski-sikte som är ämnat för skytte på lite längre avstånd. Det har 3,5-28 gångers förstoring. Så att man ser bra vad man pysslar med, vad man skjuter på. Den har även ett ballistiskt torn. Belyst centrumpunkt. Så att man verkligen ser punkten. Den är bärnstensfärgad. Så ingen röd direkt. Okay. En väldigt behaglig punkt i den här. Kaliber 6,5. En väldigt flackskjutande. En populär kaliber vill jag säga. På lite längre håll då kan alltså. Ja, alltså själva kalibern funkar ju på alla tänkbara håll såklart. Det har skjutits väldigt mycket älg med 6,5 i Sverige. Men den är väldigt bra på längre avstånd. För den är flack och det är en bra kulbana på den. Ett vilt som är i rörelse eller är på någon form av flykt eller är stört eller någonting. Det rekommenderar jag inte att man skjuter på långa avstånd. Nej, det ska liksom stå blickstill. Ja, det, alltså, om man då tänker då ett klövvilt till exempel. Det är ju bäst om de står och äter kanske. Eller någonting sånt. För att då är de inte på väg därifrån. Nej. För grejen är, skjuter du på långt håll. När du har bestämt dig för att ja, men nu ligger jag rätt och nu ska jag trycka av. Tiden det tar från hjärnan att den säger att nu ska jag trycka av. Till det har gått ut genom fingret. Kulan har passerat ljuddämparen och kommit fram till djuret. Djuret hinner ju flytta på sig. Det kan hinna hända mycket saker, ja, alltså under precis. Den tiden. Ett skott på ett vilt på långt håll, det är ingenting som man gör hastigt så att säga. Utan det kräver rätt så mycket bedömningar innan man tar det skottet. Och det ska man ha med sig. Så det vi egentligen ska göra nu då, det är liksom att träna på avstånd så vi känner vart våra begränsningar liksom ligger. Ja, precis. Vi kommer ju skjuta på 200-300 meter. Och även lite grann på 100 då, men i min värld så 100 meter är ju ett lagom långt håll. Sen när du börjar komma över 100 meter, det är då vi börjar komma in på de här längre avstånden. Det är där det börjar hända massor med saker. Med kulbanor och vind och hela den biten. Och sen kan jag också tänka mig att, låt säga att jag känner mig bekväm att skjuta på 200 meter, låt säga på en toppfågel. Då kanske det kan vara bra för min egen del att försöka skjuta täta träffbilder på 250 meter för att liksom träna lite, vad ska jag säga, ovanför min förmåga. Överinlärning, precis. Har du möjlighet att träna på en skjutbana som har, om man säger 300 meter,
och du kan ligga där och skjuta och försöka samla ihop träffbilderna på 300 meter. Mm. Så kommer det vara mycket lättare att få en bra träffbild på 200 meter. Mm. För att det är svårare. Man tränar ju på det som är lite svårare. Sen utnyttjar man de tillfällena som är lite lättare. Mm. Då har man ju liksom marginalen lite på sin sida. Mm. Om man tänker just på sikten i ren allmänhet då. Så ska man skjuta på längre håll så är det ju bra att ha ett högförstorande sikte. Mm. Många säger ju det att har du hög förstoring så skakar du ju så hemskt mycket. Mm. Det är jättesvårt att få iväg skottet. Mm. Men jag säger att det är jättebra för då ser du ju vad du gör. Mm. Du kommer ju skaka lika mycket på 12 gångers förstoring. Mm. Bara att du ser det inte själv. Nej. Det är bättre än hög förstoring, då ser du ju det. Och kan försöka motverka. Mm. Men jag tycker att du skakar för mycket för att få iväg skottet, då ska du inte skjuta. Nej, det är väldigt enkelt. Mm. Så om man, rent generellt kan man kanske säga att ska man ta jaktskott på långa håll, låt säga toppjakt, säljakt, när det kanske liksom springer iväg avståndsmässigt, då kanske inte en 1-4 är helt optimal. Nej, den är inte optimal. Nej. Så är det. Tittar man lite på utrustningen då som är bra att ha då för man ska skjuta på lite längre avstånd, så är ju vapnet i sig är ju väldigt viktigt i det här fallet. Mm. Förutom min egen kunskap då, som är minst lika viktig. Mm. Så just i det här specifika fallet så har vi en R8 Ultimate, heter den här. Den har en justerbar kolvkam. Mm. Så att du kan verkligen lägga an kolven mot kinden och få en väldigt stabil ställning. Så du inte behöver liksom ligga och fladdra med huvudet. Nej. Det hjälper till väldigt mycket. Den här har även ett tumhåls, en form av tumhålsgrepp. Jag tycker det är väldigt bekvämt. Man får en väldigt bra grepp om vapnet. Mm. Tryckesvikten. Mm. Tycker jag, det är helt olika skolor på det här. Jag vill ha en lätttryckt vapen när jag skjuter på längre avstånd. Mm. Jag vill alltid ha ett lätttryckt vapen. Jag är van att skjuta lätttryckta bössor. Jag tycker att det är lättare att få iväg ett kontrollerat skott med en lättryckt bössa. Det som är egentligen som är det man känner mest, det är om du har ett bra trycke. Mm. Du kan ha ett trycke som är ett kilo och är väldigt fint. Det är väldigt krispigt eller man säger det. Ja, det är som är lite som att bryta av en glasstav. Ja, det är tick som smäller. Även att det är ett kilo så kan det vara väldigt fint. Mm. Tryckesvikten är inte avgörande här utan det är liksom hur trycket är uppbyggt och hur det fungerar. Mm. Ett bra trycke som jag är van med är väldigt viktigt. Mm. Jag måste träna, jag måste veta när det smäller. Mm. Mm. Och ljuddämparen i sig då, den har ju många fördelar för ditt skytte och ditt vapen. Mm. Fördelarna som blir med ljuddämparen, nummer ett är ju som den heter då, den tar ju bort mycket av ljudet och knallen. Mm. Det hörs ju fortfarande, men du får inte den här skarpa knallen. Nej. Plus att den tar ju även bort rekylen väldigt mycket. Mm. Och då kan det ju lättare ligga kvar i målet vid skottet. Mm. Och det är ju väldigt viktigt. Sträva efter att se kulan träffa målet. Okay, ja. Strävar man efter det, då är man en bra bit på väg. Mm. Ytterligare en fördel då med ljuddämparen i det här fallet då, det är att den tar ju också bort mynningsflamman. Du får ju egentligen ingen mynningsflamma alls då. För det hamnar ju i ljuddämparen och äts upp av den. Mm. Och det kan ju vara bra då till exempel. Man tänker om du sitter och vakar gris. När det är mörkt ute. Mm. Då mynningsflamman kommer göra att du ser ju ingenting. Du tappar ju ditt mörkerseende direkt. Ja. Det blir helt vitt. Och du ser ju inte vad grisen tar vägen eller någonting. Till exempel om det är en gris eller om det är en räv eller vad det nu kan vara för något. Och sen när vi kommer in på ammunitionsdelen utav skytte på lite längre avstånd. Mm. Då finns det ju lite olika att tänka på här också. Här har vi ju lapa-patroner som vi har fått från Skytteprecision. Mm. Jättesnällt tycker jag. Ja, verkligen. Det här är väldigt bra patroner. Det här är då en vanlig lapa-trainer. Vi kan ju ta fram en patron. Så den här är en väldigt liten, lätt patron. Väger 8 gram. Mm. Lämpar sig väldigt bra för skytte på älgbana, träningsskytte. Mm. Det är en träningspatron. Den är lite billigare. Mm. Den här patronen då fungerar att skjuta på lite längre avstånd. Med. Mm. Som på träning till exempel. Men skulle jag få välja så får jag den andra asken av dig där. Den större? Den större asken, ja. Det här är också en lapa-patron från Skytteprecision. Fast det här är en lapa-scenar. Okej.
Den är nog för att det här är en 308, det här är en 6,5. Men man ser ju då skillnaden på kulorna. Mm. Det här är en väldigt lång kula i kaliber 6,5. Med en hålspets, den Hollow Point Boat Tail heter de här. Och det här är en dedikerad långhållspatron egentligen. Mm. Som har väldigt bra ballistisk koefficient. Och den skjuter väldigt fint. Mm. Det är en väldigt bra patron. Det finns ju väldigt mycket utrustning. Mm. Men om man då tänker de viktigaste utrustningarna som jag tänker. Det är ett bra vapen, bra optik, bra kulor. Mm. Allting anpassat och utprovat. Vi har ju hörselskydd. Det är ju väldigt bra att ha. Mm. Även att vi har ljuddämpare så kommer det ju att smälla. Ja. Och det här är ju på aktiva hörselskydd från Sordin. Med såna här helt underbara gelringar. Ja, de är förbaskat sköna alltså. Ja, faktiskt. Och just om du har keps på dig så sluter det tätt emot huden i alla fall. Ja. Och lika om du har skjutglasögon på dig eller om du har vanliga glasögon. Mm. Så du får inte samma tryck på skalmarna som med vanliga traditionella ringar. Nej, men precis. Och sen just att de är aktiva så att du hör ju om det är någon som påkallar uppmärksamhet i omgivningen eller vad som helst. Ja, du hör lite prassel där. Ja, man hör lite grann. Det är bra. Mm. Då är vi på skjutbanan och vi har fått med oss en till person. Vill du presentera dig? Absolut. Jag heter Emil Håkansson och jag har skjutit tillsammans med Uffe i landslaget i ungefär 10 år. Jag började tävlingsskjuta kanske när jag var 13-14 år där någonstans. Både jag och Uffe har skjutit in mycket medaljer genom åren. Jag har vunnit EM individuellt exempelvis. Jag har vunnit Hagelgrenen på EM. Vi har vunnit EM i lag. Vunnit VM i lag. Jag har kommit 2 individuellt på VM. Och skjutit ihop en hel del rekord. Kanske främst svenska, men jag har även Europarekordet i gällande reglement eller vad man ska säga. Och har ett antal SM-guld och även rekord. Så att, Jag kan känna mig trygg att ha er med här, känner jag. Men Ulf, vad ska vi göra här idag då? Idag är tanken att vi ska prova på att skjuta på lite längre avstånd. I olika skjutställningar. Som vi anser är de säkraste att skjuta på långa håll. Mm. Och det innebär då inte fristående, utan vi kommer använda oss av benstöd, skjutbänk. Bakkuddar. Vi kommer att använda oss av liggande skjutställning. Och det här får liksom återspegla lite grann jakt på toppfågel, säljakter. Ja, lite sånt. Det återspeglar egentligen allt som när man skjuter på ett längre avstånd. Mm. Ja, du kan sitta avslappnat och hålla i bössan. Hitta siktbilden. Mm. Vrida till kroppen lite grann så att hårkorset är ungefär där du tänker att du ska skjuta. Mm. Och sen, även om jag lyfter huvudet lite grann här nu och grejer med lite annat. Mm. När jag lägger tillbaka det, då ska jag vara kvar i samma område. Okay. Mm. Så att bössan vilar dit den ska. Ett bra knep kan ju vara att bara blunda lite snabbt. Ta ett andetag och sen kolla igen och se att du ligger kvar på målet. Mm. För då sitter du bra, du är avslappnad i kroppen. Och har inga spänningar eller håller muskulärt. Nej, precis. Jag brukar alltid tänka på att ha lite tryck fram på själva benstödet när jag skjuter med benstöd. Jag har lite push framåt. Okej. Okay. Samt även att man har hjälp av en sån här baksäck. Mm. Det finns ju jättemånga olika varianter på höjder av de här. Mm. Det här är en så kallad KSP-fattning. Okay. Gammalt. KSP-skyttarna, de har den här. I det här läget ungefär, då tar jag några djupa andetag för att få in mycket, mycket syre i blodet. Mm. Det gör jag under tiden som jag finriktar in här. Tar ett djupt andetag så andas jag ut ungefär 70% av min luft. Och när jag gör det, när jag har kommit dit, då hamnar hårkorset i centrum där jag har tänkt. Ja. Liksom hela skyttet bygger inte på avfyrningen, men gör du inte den bra så spelar det ingen roll hur bra du har liksom satt dig, hur bra du ligger, utan du måste krama av skottet för att du ska ta där du siktar. Och oavsett om det är kula eller hagel.
Och då var det så här någonting, va? Jajamän, hitta en bekväm ställning där. Mm. Där du har, även har utnyttjat den lilla kudden där. Precis, och kudden kan du försöka ha långt bak. Här bak på kolven. Under handen där. På de här avstånden spelar ju liksom temperatur, vind, allt möjligt saker. Spelar roll. Ja, det gör det. Mm. Där går det ju att gå väldigt djupt, det finns ju väldigt mycket. Ja, precis. Sen är frågan hur mycket man måste ta hänsyn till för att träffa det man jagar. Men det påverkar och det är viktigt att veta. Men vi kan väl ta det från början då, så att säga. Och för det första så är det viktigt att ha ett väl inskjutet vapen när man ska gå upp på 200 eller 300 meter. Har man inte det så blir det väldigt mycket svårare. Och sen är det att hitta en skön skjutposition som du gjorde. Och ha med sig någon form av framstöd, någon form av bakstöd. Hitta en bra position med det. Och hitta målet där framme i kikaren helt enkelt. Sen absolut ammunitionen. Utrustningsmässigt. Att man har grejer som fungerar för just det här ändamålet. Nu ska vi skjuta på långt håll. Vi har en ammunition som är bra, som vapnet skjuter bra med. Det är kontrollerat. För att annars får du ju en väldigt dålig känsla om du sätter och skjuter med en ammunition som kanske inte passar riktigt, som sprider mycket. Då vet du ju inte vad du gör för fel egentligen. Utan då, varför tar det inte för? Varför? Jag är hemskt dålig på att skjuta tycker man helt plötsligt. Men då är det kanske inte ditt fel, utan det är för att de har fel kula som inte passar pipan. Det blir ju kanske mer märkbart när man kommer upp på 300 meter kontra 100 meter. Där gör det väldigt stor skillnad. Men då går vi igenom lite liggande skytte då. Amen. Och det finns ju lite olika sätt man kan ligga på. Det jag skulle göra i ett sånt här läge är att jag skulle försöka lägga bössan liksom rakt mot målet. Och sen lägga mig egentligen rakt bakom bössan. Och sen är det samma princip som vid bänken egentligen, att man hittar en bra position. Du nyper liksom åt säcken med, och sådär. Och. Ja, exakt. Och i det här fallet så för att få rätt höjd så antingen justerar man fram. Mm. Eller så justerar man, eller man justerar förmodligen både och. Mm. Och i det här fallet kommer jag lägga säcken på högsida så kommer jag med min vänstra hand så försöker jag trycka ihop den för att justera höjden. Mm. Och så kan man även ha fingrarna på kolven då och göra små justeringar i sida. Ja, så att här försöker man ju göra, man försöker inte göra något med muskulatur här utan bara låta bössan vila på benstöden och säcken egentligen. Och sen lägger man sig bekvämt, se till att få och bra bild i kikaren. Kan man göra precis som i bänken, man kan andas ut, blunda, andas en gång och se att korset ligger kvar där man har tänkt. Då ligger man bra. Och här gör jag som Uffe beskrev tidigare, att man tar några andetag och sen släpper man ut nästan all luft och då kramar man av skottet. Och tänk på lite på samma där, att du har lite tryck framåt på... Ja, just det. Och vill man vara riktigt nördig också så tänker man lite på fötterna och så här. Ska jag typ... Ja, precis. För jag kan visa... Om du har fötterna på tårna så här, ja. Så är det väldigt lätt att... Ja, om man vickar lite på dig så här så rör hela din kropp sig. Ja, sant. Men om du lägger ut fötterna så kan inte de vicka. Och då blir hela du mycket mer stabil. Ja, precis. Ja, men grabbar, då har vi skjutit med lite benstöd, sandsäckar. Nu ska vi skjuta lite stående med stöd. Jajamän. Mm. Och vi börjar med den här då. Jag tror man kallar den för fyrbening. Ja, det är ju stabilt stöd. Mm. Så. Det enda som blir att det blir lite... I sidled så är det ju väldigt stabilt. Mm.
Det är den här delen. Exakt. Men där får man, den delen får man kontrollera med kroppen genom att hålla vapnet emot sig. Mm. En stabil ställning. Mm. Det du kan göra då, det är ju att ställa den emot till exempel ett träd eller... Ja, den här delen liksom. Ja, mm. Framför. För då kan du liksom lägga lite tryck. Då kan man lägga lite tryck som ett benstöd ungefär då. Mm. Men det finns ju vissa varianter av de här stöden, så finns det du kan sätta dit ett femte ben liksom. Ja. Men vad säger ni om det här stödet då, grabbar? Det här, det blir ju inte lika, vi har ju inte många, lika många punkter som det förra stödet. Men medan du står där och sitter upp kan vi gå igenom lite vad du gör, för du ställer dig också liksom bra. Du ställer dig ju inte helt rakt emot och inte helt 90 grader åt sidan med fötterna. Bredbent så att du blir stabil. Och sen egentligen ganska rakt och upprätt i kroppen. Men avslappnad. Ja, precis. Och sen håller jag i. Okej, ja, du nyper åt. Jag nyper åt vapnet i framstocken för att fixera den. Mm. Jag gör ju en grej med kolven. Inte bara emot så här. Jag håller ut armen lite. Mm. Lägger kolven där jag vill ha den. Mm. Och sen vrider jag ner armen. Okej, okej. Man låser liksom fast den lite. Mm. Men, och sen gäller det att hitta en bra höjd på den här pinnen såklart. Ja. Så att du inte behöver så sträcka dig. Eller liksom, det är nej, förlåt, precis. Utan... Ja, den grejen är justerbar. Så att... Det ska vara avslappnat. Mm. En bra grundregel är väl att man ska kunna stå, säg, nu hittar på 5 minuter utan att bli liksom få kramp någonstans. Ja. Eller... Mm. För klarar man inte av att stå en lite kortare tid så där, då står man fel. För då står man och spänner sig eller står på ena foten eller någonting. Och då kommer det aldrig bli stabil. Nej. Slappna av. Mm. Igen. Och så är det jättebra att när man håller i det här, att man håller i bässan lite också med den främre handen. Så att den inte hoppar ur klykan eller liknande. Man måste skjuta ett snabbt uppföljningsskott eller... Avslutningsvis nu då, Ulf, när vi har gått igenom allt det här, vad skulle du säga om jag känner att jag ligger och tränar på banan, det kanske liksom inte riktigt funkar som jag vill att det ska göra. Hur ska jag göra den felsökningen? Vad ska jag kolla efter liksom? Om du inte får ihop träffbilderna som du vill, om du har kontrollerat vapnet först då till exempel, du vet att ditt vapen funkar bra. Mm. Du har skjutit på 100 meter och den skjuter riktigt fint på 100 meter. Du har skjutit 200 och det är hyfsat. Och så börjar jag komma upp på 300 och det börjar liksom sticka lite, skott lite kors och tvärs. Då vill jag ju säga att då är det din rekylupptagning. Mm. Till exempel. Mm. Att du ligger lite konstigt om du ligger och skjuter med benstödna till exempel. Det räcker bara att du kanske flyttar kroppen lite. Som liggande, då vill du kanske ligga rakt bakom vapnet. Mm. Så att du får en bra upptagning. Och grejen på att skjuta på längre avstånd, det är att du ska ha en konstant rekylupptagning. Mm. För varje skott. Det ska vara lika. Okay, ja. För det räcker att om du skjuter, säg att du skjuter 2 skott som sitter bra. Och så flyttar du ena foten bara när du ligger ner. Mm. En mygga som biter dig lite på foten och man sparkar till lite eller något sånt där. Och så... Lägger du nästa skott och skjuter så kommer det sitta en liten bit vid sidan av. Men hur fasiken gick det till då? Mm. Men det är för att du ändrar ändra ställningen. Så bara en sån enkel sak kan göra att det skiljer centimeter alltså. Ja. På. Så det gäller liksom att vara liksom konsekvent i egentligen allt man gör. Och alldeles när det kommer på lite, när man skjuter på lite längre avstånd. Ja, precis. Ja, jajamän. Hur man ligger, hur man andas kan jag tänka mig. Andningen är ju jätteviktig. Mm. Andas in, andas ut 70%. Mm. Gör den fina justeringen. Tryck av när du ligger rätt. Mm. Och det är, sen, trycket är ju... Alltså din avfyrningstekniken är ju A och O. Mm. Det måste man träna på. För rycker man av skottet. Om man skjuter med en 458 dubbelstutsare innan. Och sen lägger man sig med en 6 mm bössa och ska skjuta på 300 meter. Så kan det lätt bli sådana där. Ja, jag förstår. Mm. Så avfyrningen är ju enormt viktig. Mm. Avfyrning, ställning, andning. Ofta det vanligaste felet till dåligt skytte. Det är att jag har tränat för lite. Okay, ja. Oftast. Har jag koll på mina grejer. Att jag har bra utrustning. Jag vet att grejerna går bra. Men det inte går något bra ändå.
ja, då är det jag som gör fel. Så det är upp till mig att träna mer. Ja. Och det är ju roligt att träna. Det är kul att träna. För gudarna. Har du en 22 med, vet du, då är det ännu roligare. Ja. För då kostar det inte så mycket. Nej, precis. Tack så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Ni vet väl om att den här filmen även finns som ett tidningsreportage. Och som prenumerant så kan ni se en lång version av den här filmen. Med en massa tips som inte finns med i den korta versionen. Kom även ihåg att följa oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Prenumerera även på vår YouTube-kanal. Ha det så bra så länge, så ses vi. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. När är det läge för mig att ta det här skottet? Vart ska man placera avtryckaren i fingret liksom? Man tar sitt ballistiska torn. Och det klickar man bara på. Det är tvärsäkert. Men här, du ser, nu tar jag en väldigt bred position. Ja, jag såg det. En tumregel är att det är vinden vid skytten som är avgörande. Ja, och det är sådana här justeringar man måste göra.